Då ska jag förenkla det här så långt som möjligt och då använder vi potenslagarna. Och vi har ju en potenslag som säger det att jag ska ha varje faktor upphöjt till den här exponenten. Så jag får 2 upphöjt till 3. Och 2 upphöjt till 3 det är 8. Och sen får jag a upphöjt till 2 upphöjt till 3. Och då tar jag 2 gånger 3 det blir 8a upphöjt till 6. Och så sen multiplicerar det med a upphöjt till 5. Och så ska jag dela det här med två stycken a upphöjt till 2. Och när det är så här, det här är ju bara faktorer. Det finns ju ett multiplikationstecken mellan 8 och a upphöjt till 6 här. Och då kan jag utföra en förenkling. 8 delat med 2, det går fyra gånger. Och 2 delat med 2, det går en gång. Och sen då så ser jag a upphöjt till 6 och a upphöjt till 2 så jag kan dela Med a upphöjt till 2 i både täljare och nämnare och då blir det a upphöjt till 6 genom a upphöjt till 2 Det blir a upphöjt till 4 Och den där det blir bara en etta Så kvar här då, nu ska vi se om vi får det rätt här Jag har en 4 Sen har jag a upphöjt till exponenten skulle ändras till en 4 där Gånger A upphöjt till 5 delat med 1. Och delat med 1 brukar vi aldrig skriva ut. Utan svaret vi får här är 4A. Och så sen så adderar vi ihop de här exponenterna. 4 plus 5 det är 9. Så 4 stycken A upphöjt till 9 blir svaret här.